Vill man ha läppstift eller läppglans så bör man ändå börja med en läppkontur för att få det att verkligen sitta. Vi börjar applicera pennan i mitten och ytterkant. Så har vi fyllt i den övre kanten. Nu ska vi fylla i på den undre. Då börjar man i mitten. Och sen möter man upp utifrån mungipan in mot mitten. För att få absolut bäst tänkbara resultat, då tar man konturen och går in med den över hela läpparna. Det låter ju konstigt när man är gappartist, men när man sätter ögonskugga på läpparna. Det låter inte så proffsigt, men det är det bästa jag vet. Ja, det ska ju vara lite lyster då i den ögonskuggan. Och jag tar ofta den som jag använt som highlighter i make-upen. Använder jag då lite på läpparna och den lägger man lite, ja, dels på läppen och sen lite utanför. Det är för att få lyster och för att få lite plumping-effekt, att lyfta fram läpparna, att de ska se lite större ut. Och så ser det väldigt fräscht ut att ha lite ljus runt läpparna. Och jag lägger det egentligen istället för läppkonturpennan.